Jag kan tyckte inte om detta spelet. Hej och välkomna tillbaka. Hej! Någonting flåsar i bakgrunden. Vi är och jagar den här elefanten. Där är någonting stort på väg där. Shit is going down. Vad händer? Vad händer? What? Jävlar! Fuck! Fuck! Hjälp! Vad fan gjorde han så för? Fuck. Kan du ha en fackla? Nej. Och jag har en fackla fast nu. Ja. Jävlar! Helvete! Där dog jag. Ja. Jag blir jagad av hundar. Två hundar. Hjälp! Fuck! Hur ska jag hjälpa dig? Jacky, lös detta. Nej. Var fan kom de ifrån? Sluta! Handjävel, sluta! Säger du att mitt spöke rör på sig? Ja. Jag gör ingenting. Så, nej. Jävlar! Alltså... Okej, jag visste ju att det här monstret... Eller att det här, den här... kreaturen fanns. Men att det skulle vara 5 meter långt. Och komma och stampa ner elden. Alltså, nej. Ja, alltså jag visste... Jag visste att den här grejen existerade. Men att den skulle vara 3 våningar hög. Det var ju ingenting som jag var beredd på. Ja. Jag sprang iväg som en man. He bravely ran away. Advancing reverse. Så fan, laggar det här? Vad fan händer? Min gubbe rör helt skumt på sig. Jag flydde som manligt så det växte skägg på mig. Jävlar. Jag ser honom på kartan. Eller jag, det är förmodligen där han var nyss senast. Jacky, vad gör vi nu? Vi fortsätter att vi inte gillar detta spel. Behöver jag komma ner till dig? Ja. Ja, jag springer. Det är jättelångt till portalen. Du måste runda... Alltså, vad fan är det som händer? Jag kan inte gå och hämta din tarmstorm nu. Nej. Men alltså, detta måste vi lösa här. Min gubbe, han går 20 meter fram. Sen så yrar han rundor i 20 meter bakåt. Ja. Vad är det som händer? Jag är på väg söderut. Ja, jag kan komma ner till portalen, kan jag. Hello! Ja, nu tar... Där. Okej. Ta på dem när vi springer istället, så de inte tappar jobbigt. Okej. Tänk. Vi löser Mr. Deerklops medan avsnitt. Och med det menar jag att vi kommer att googla sönder till själv fan för att vi inte vet vad vi håller på med. Han du se hur mycket han hade i hälsa och sånt? Nej, det hade jag verkligen inte. Jag bara sprang åt själva fan. Ja. Ah.
Eller ska du ha sten istället kanske? Jag vet inte. 32 grader kan jag plocka suga i det här. En och 20 kvar av elden. Kom gärna tillbaka innan dess. Ja, jag lovar. Ja. Minus 23 grader ute. Alltså ju större elden är, desto mer värme kan jag plocka på mig. Mm. Ja, jag tror också någonting med det. Ja. Jag är uppe i 38 nu. På samma sätt. Ja, 41. Det är fullmån också där. Du kan springa eller? Ah, ja, men det är så jävla kallt. Det är 23 minus, ja. Mm. 24 minus. Mm. 25 minus. Yes. Natten har precis börjat. Natten har precis börjat. 26. Jag håller på att svälta igen. Äta en kott eller något. Jag har monster mitt på mig. Vad vill du göra på en bait monster? Jag har 72 i mat och 50 okay. I hälsa, så tar du vad du behöver. Ja, jag har det. Om man gör ett kompass, då står det att den pekar norrut. Mm. Jag kan tänka mig att norrut är väl uppåt. Jag skulle faktiskt köpa den idén helt. Jag kan säga, man kan ju rotera kameran då. Mm. Ja, det kanske är för att hitta tillbaka till vad som är norrut. Men man har ju fortfarande en karta på sig. Men rotera inte den efter hur du roterar. Nej, hur har du din karta uppsatt? Jag har bara den... nordväst. Nästan rakt nordväst härifrån. Okej, vi kan väl säga att firepitten är rakt söderut från portalens högra ben. Ja. Så när jag springer härifrån och hit så är det rakt uppåt. Ja, trycker jag upp dubbel så går jag hit. Ja. Trycker jag S så går jag hit. Mm. Ja, det var. Då har vi det klart, ja. Tänkte vilken kaos det hade varit om jag hade varit en omvänd karta. Ja. Men spring du till nordväst? Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Jag går på hand. Kan du jobba sen när vi redigerar vad allting är på. Vänta ett annat. Får vi göra? Ja. 16 på fel. Ja, det duger. Jag får upp lite värme också. Ja, nu är det 16 minus. Eller ja, vi bara kör. Ta på avmuffarna nu. Just det. Jacke, vi kommer att klara detta. Det är 4 dagar kvar nu. Ja. Underbara vår. Jag tror det kommer att regna till själva fan. Om detta är Sverige så ja. Sen kommer det bli varmt. Sen så kommer det nästan att bli varmt. Ända fram till augusti. Sen blir det varmt i 2 veckor. Yes. Vi höll på att följa ett spår. När det blev avbrutna. Var någonting stort. Undrar om det där stora var som spåren tillhör. Men där var ju fler spår att följa. Ja. Undrar.
Nu tänk... Om vi springer rakt upp nu. Nu springer jag jämte dig ungefär. Mm. Vad skulle vi ha? Bara fortsätt springa. Mm. Så, upp! Nu försvann jag bak. Ja, du har varit bakom mig en bra stund. Jag var jämte dig. När jag sa nu är jag jämte dig. Nu kommer jag frysa ihjäl här ute för min gubbe vet inte vad han håller på med. Okay. Så, nu kommer han. Tänder. Ja, då står vi i brasan. Ja. Hur långt är vi in på inträdet? 11 minuter. Detta bör vi lösa. Ja. Vi har nog löst lagproblemet. Mm. Jag sa nog, för vi vet inte. Nej. Mm. Nu försöker vi... Leva. Det är två dagar kvar. Jag tar stenen. Mm. Och springer och hämtar mina stuff. Mm. För jag hade bara en bagare här. Primen var borta. Helt. Helt och hållet? Helt och hållet. Jag är inte på grund av oss. Jag kommer tillbaka här. Jag var varm. Bajs har jag märkt. Brinner bra. Kolla. Det är bara ett bajs. Mm. Bajs är bajs. Könsmål har vi också. Ja, det har vi ju fan. Jag flänger på en sån nu. Ja, men. Jag är inte riktigt intresserad av minus en heller. Det är 50% av vad jag har. Jag råkade trycka. Mm. Det är bara två dagar. Mm. Inte mycket liv alltså. Nej. Fucking idea was this. Vad vill du? Ja. Jag som tänkte kolla på så mycket, du vet, typ den här valross camp och försöka fånga de här vinterfåglarna och... Ja. Jo. Två dagar kvar på vintern. Mm. Jag tycker inte om det. Detta är så mycket svårare. Så mycket mer komplext än vad man tror när man springer runt första gången, hugger några träd och sen slutar spela helt enkelt. Nej. Ja. Fan, tråkigt spel. Skitlätt. Ja. Spela. Single player. Överleva 40 dagar, inga problem. Ja, ja. Inga problem. Så jag vet vad jag har gjort. Ja. Vad har du i matväg? Det är bara minus 13 på natten. Innan var det ju minus 20 någonting. Ja. Vi har säkert liggandes bland våra lik någonstans. För vi har ju de ganska så bra utspridda här. Ja. Vi hade börjat skåna med en hammare sen och... Hur jag vet om. Mm. Jag dog där uppe, just det där. När han är farbror. Farbror är jag. Ja. De jävla spindlarna är det två duringar. Mm. Alla mina grejer ligger ner i träsket. Fortfarande. Så vi har ju ett träsk ganska en liten bit sydväst om oss. Ja, det är lika långt att gå. Ja, det är någonting. Jag har strax över om dagsdelshästarna. Ja, precis. Fyf.
Japp. Ace. Nu ska jag hugga Ace. Just det. Söder, man måste ha ganska mycket is. Vad fan? Var var det där pingvinerna hängde? Jag orkar. Fast ingen pingviner heller. Det var där jag försökte. Oh! Oh! Nu kör jag isen! Oh, vad vackert! Oh. It's so beautiful! Jag blir lite mindre slag. Jag blir mer slag. Nej, det blir inte ens. Mer hål. Shut up, Obi, shut up. Buskarna ser gröna ut. Åh, vad fint. Jag får tala om det, jag har 14 mat. Mode. Hur mycket mat har du? 76. Okej. Okay. Du har mer? Nej, jag har 15. Ja. Så. Thank you. Oh, okay. Kan du inte laga den? Ruttet ägg, jag kan äta det. Vad får du då? Minus 10 hunger och minus 1 health. Ja visst, det var som jag provade att äta innan. Okej. Det gick jättebra. Säkert. Då hade du kunnat käka din bucket of poop. Ja, jag kan också prova det. Åh, så jag får en sån där buss när jag började äta. Du får alltså allt för att växa. Ja, det var att börja om från början helt. Fast med brunstiga sådana bifällare. Ska vi... Vad ska vi göra sen? Vi ska hämta våra grejer. Hämta ja, jag vill österut och hämta mina. Så. Du vill upp och hämta mina grejer? Ja. Hoppas han är borta nu. Ja, fast det märker vi. Det känns ändå som att man kan springa över dagen utan att ja. Dö i gär. Ja. Good enough. Så det funkar rätt bra nu om man har stenen med sig. Ja. Typ. Jag har 12 i liv. Eller i mat. Ja. Jag har inget ätbart på mig. Nej.
Jag har 11, nu har jag 10. Jag har inga kaninfällor, auto. Det har jag nog inte. Frågan är om jag inte lika bra ska börja springa ner mot portalen. Okay. Jag har 7 mat kvar och... Jag har ingenting alls att äta? Nej. 7 liv. Jag kan käka äggen. Det är ju bromsat då. Ja, då får jag minus på både health. Ja. Ja, det har jag då visserligen. Birdcage tror jag vi skulle haft en fågel med. För jag tror jag kan mata den. Ja. Jag tror att man kan mata den med grejer så får man ägg tillbaka. Mm. Så mycket grejer. Så vi hade behövt göra. Ja. Alltså det kommer ta sig hela våren att komma ikapp där vi slutade i höstas. Ja. Det kommer. Mm. Ja, jag är så jävla glad att vi installerar den här modden. Som gör att man inte tappar maxvåken. Ja, usch. Jag hoppas det har börjat växa bär och sånt när jag springer ut. Ja, jag kommer förmodligen försöka bena söderut. Mm. Direkt. Eller ska jag följa med dig uppåt? Nej, jag kommer dö på vägen om jag inte hittar bären då. Om jag kan få kanske pickaxen så jag kan hugga, för jag vet att det ska vara lite is österut. Jag får göra med pickaxen. Ja. Thank you. Så jag gör en ny pickaxe också. Om jag vill leva natten. Och en helt vanlig yxa gör jag också. Tre hunger. Så lägger jag in. 2 i hunger. En i hunger. Hej då, Bjarki. Åh, jag vill gärna den där dagen till. Ja. Daggrejer. Is till höger om det. Lite ut. Ja, brunst jag kusar den. Mm. Mm. Det är lite krig, låter det som. De behöver jag utplåna också någon gång. Mm. Det är jävla hårt, behöver jag utplåna dem. Typ tjänat upp hela jävla skolan. Yes. Minst. Och så börjar det regna. Detta är ett problem för mig. Vadå? Regn. Ja, saker och ting kommer att blöta. Ja, jo. Seeds. Sad mode.
Jag vill inte se de röda fåglarna igen. Ja. Det är det. Mer seeds. Snod in i seeds fåglar. Ja. Vad är den? Ja, de måste springa igenom kussefältet också. Jag ser några blommor. Oj. Oj, nu. Nu har jag farliga ben. Vad är så coolt, va? Ja, är du blöt så är du kall. Jävlar, vad är så coolt, ja. Jag kan inte ta. Ja, jag kommer där, Ja. Nej, nu lägger jag ner. Fuck. Jag kommer dö igen. Perfekt. 3, 2, 1. Dang, nabbit. Damn it, Bob. Blommor. Okej. Okay. Alltså, det tar så lång tid att plocka blommorna nu. Då trycker jag 1, 2. Där fick jag dem. Tycker inte om detta. Måste ha dött här någonstans. Oh, där dog jag. Nej, hundar! Nej! Vad? Ja? Alltid en blöt. Det blir natt. Ses vid portalen. Ja. Hej då.